Tjena, tjena och välkommen till en ny video. Det kommer att komma två sådana videos, en på PS4, GTA Edition och en här. Jag vill göra lite mer personligt också för att jag vill tacka så hemskt mycket för 150 subs. Det är helt sjukt, jag har nått så mycket. Jag vill hjälpas åt att den ska nå 200 subs, i alla fall under juli. Det var skitkul att säga att man nådde lite om man växer. Så att grymt tack till er och hoppas att ni, om ni är nya, så att ni ger en like på videon och prenumererar och slår på klockan, så är ni sjukt grymma människor. Och ni är grymma som ni är, ni som följer. Det är sjukt kul att se så många. Ni får gärna droppa lite kommentarer om vad som helst ni gör, så blir det också kul att se. Och vill ni vinna dagens shoutout, som jag tänkt börja med lite mer och mer på, så kommentera ni att du vill ha en shoutout och varför du vill ha en shoutout, så fixar vi det. Men tack för att ni kollade. Hej då. Och vill du ha tuggummi, så finns det gratis, ta i här. Tuggummi? Det är ju en baklucka. Ja, till en Toyota. Toy och tau. Toy och tau. Jag fann tuggummi.